du vet, i tunneln. Wait, Marcus, livestream och grejer. Det är inte bra kvalitet. Jaha, jag har bara inte höjt, vänta. Wait, Marcus. Oj, tusen, oj, oj, oj. Vad är det för virus Marcus skickar? Oj, precis. Oj, oj, oj. Vad var det där för skit som hände? Han som gick runt med Darth Vader-masken, vad var det? Trollsländan? Trollhättan? Trollhättan. Wow, shit! Marcus, man hör inte dig bara så du vet. Vad hette han för någonting? Vad hette han för någonting? Trollsländan? Trollhättan? Oj. Vad hette den där sjuka jäveln? Sök bara på Trollhättan. Det gör man ju visst det. Nej, jag gjorde inte det. Jag gör det. Ja. Sök bara på Trollhättan hörde jag nu. Ja, jag hittar. Ja. Ja. Sök bara på Trollhättan hörde jag nu. Jeppe. Jo, man hör alla, så det är... Hallå? Jag ser det. Ja, nej, det är sant. Man hör inte Marcus, men man hör alla andra. Kalle. Inside the lines. Fy fan, vad äckligt. Vidrigt också. Ja. Fy fan för människor som jag. Jag hör om allting, alla. Holy shit. Jeppe, Bilal, Jonte, Marcus, va? Albin. Kevin, nej. Okej. Jag sa du Kevin? Nej. Kevin. Ja, men jag skulle inte ha mycket. Nej, kom då. Ja. Kaxi, hon bara, kom då, brysjan. Så. Hör man mig ny då? Nej. Inte mycket. Fete. Ja. Kom då. Kaxi, hon bara, kom då, brysjan. Så. Hör man mig ny då? Nej. Ja, man hör det mycket. Nice.
World of Warcraft. Vem är det som fnipplar? Har du bara, vänta, Marcus? Ja? Vad är det jag ser? Djurgårdsfoto? Ja, jag ser också. Stockholms stolthet. Stockholm city. Kan vi inte komma in? Jo, där. Säg något. Säg något. Något. Jag gillar att man ser mitt efternamn och allting. Ja. Tagit tillbaka. Har du någon videoklipp på den här kanalen? Jag hoppas jag inte. Nej. Det är ingen sån här broadcast som har sparats eller någonting, va? Det... Va? Va? Är det det eller? Tror det. Guys. Hur det ser ut. Kan du länka den eller? Så jag kan gå in och radera. Ja, jag menar det. Jag fattar inte varför de är uppe. Hör du länken till drinkarna? Si. Self. Minions OP. Oh. Oh fan alltså. Oh. Anders, vi kör Overwatch eller? Vågar du det? Vi ska köra LOL, brischan. Aldrig i livet. Ah, jag måste pissa först. Joina. Creamsy. Ja. Joina ny då. På LOL. Ja. Albin är inte här. Jo. BRB. Albin. Han är inte alls här. Nej. Varför ljuger du? Det gör jag inte. Jag har aldrig ljugit i mitt liv. Det var inte till lugnt. Åh nej. Jag vill vara med på Overwatch. Okej. Kevin ska vara med. Nej, jag hörde inte nu. Jo, det hörde jag. Tiderna, hoj. Jag vill ha den här wolf-grejen. Åh, oh, ja. Shabba Chicago. Albin. Mitt namn. Albin fortfarande inte tillbaka. Nej.
Ragamago. Inte ditt namn, sluta bara, okej? Okej, Ragamago. Men sluta då! Jag kan bli riktigt arg, det ska du förstå dig på. Okej då, jag ska säga ditt riktiga namn. Macaracomago. Ja, det har inte. Där har vi det! Var det Bullsternacka? Invitaro! Palsternacka? Bullsternacka, Bullen. Invita mig på Overwatch, Grabbers. Overwatch? Vem kör det egentligen? Jesper! Ja, invita mig då. Jag har inte ens. Det kan det vara. Va? Hallå, vad heter Kevin? Albin är tillbaka nu, Albin är tillbaka nu, det är LOL, det är LOL nu. Jag är tillbaka. Ja. Vad gör du? Men dra hit Albin. Slipper vi sitta och lyssna på dem när de ska spela Overwatch. Men jag tror de skulle väl med, Kevin skulle med i alla fall, eller? Ja, men nej, frågan då. Tack så mycket.